För 100 år sedan härjade tuberkulosen i Norrbotten. En sjukdom som främst drabbade barn och unga. Tiotusentals dog i Sverige varje år och den var den vanligaste dödsorsaken. På museet får man veta mer. Här är en så kallad spottkopp. Här visas samisk, finsk, tornedalsfinsk, svensk och nysvensk kultur. Och här finns en skattkista med troféer. Kistan öppnar du med ett lösenord som du får fram genom att svara på frågor. Vad hänger här? Vad är kranen till för? Vilka spändes fast i dessa hål? Vilket djur jagades med det här spjutet? Vad kallas de här dryckeskärlen? Och vad är detta? Svara på frågor, lös bildgåtan, klicka på skattkistan och trofén är din. Välkommen till Norrbottens museum.